From Germany, Aliona Shevchenko and Robin Solkowski. The scores, please, for Aliona Shevchenko and Robin Solkowski. The technical score, please. Poäng för tekniken, tack. För tekniken får de 40,75 poäng. The presentation score, please. Presentationspoängen, tack. För poäng får de 31,25 poäng. Aliona Savchenko och Robin Solkowski från Tyskland har fått totalt 72 poäng och ligger för närvarande på första plats. Aliona Savchenko and Robin Solkowski of Germany have earned in the short program 72 points.